We're Finlandia legends, Cornel and Finn, Omen and a dog, looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down on unknown roads. Let's sleep under the stars, park up and play in the park. We're Finlandia legends, daydreaming on tour, so welcome on board. We've got each other, no need for luxury, just two best friends, spreading our wings, see how far we can go. Seek out an old forest, take in the beauty of nature. Är du taggad för Europa? Är du det? Oj, som du har lidit. Jag måste ha varit bakbunden i kulan på bilen. Nu får du äntligen ligga i din lilla låda. Ja, nu var vi på väg. Det blåser utav bara rackarns. Men vi är med. Jag har kört i 4-5 timmar. 4. Nu är vi äntligen på väg här. Lilla finnen här, jag tror han börjar ge upp hoppet här. Ja. Han har suttit här nu under den sista timmen och tittat bakåt i hålrummet här på sängen. Han har blåstirrat. Jag tror han vill gå och lägga sig. Och här kör de massa rör på vägen. Jag flikar in ett foto, får ni se vad de håller på med här. Jag stängde där bilen. Jag tänkte att blir det här till någonting. Det här är tredje stora röret som ska över vägen. Inte vet jag vad de gör. Nåja, vi är då på väg i alla fall. Sundsvall, 4 mil bort. Jag ska sova på IKEA-parkeringen som jag gjorde när jag kom från Tyskland förra året. Och sen är det bara att sussa vidare imorgon bitti. Sverige är ju bara en transportsträcka, raka vägen. Man har kört den här vägen så mycket så. Nu ser det då ut som att kanske vi får börja ta och åka så småningom här. Who knows? Vi ses på IKEA. Jag tror det är någon som är glad. Ja. Kom då. Jo, men vi ska gå och kissa först.
Eller hur? Ja. Så pass. Vill du gå och sova? Vill du gå och sova? Ja, men hörni. Lilla blåa faran. Här finns Not all who wander are lost. Ja, det är väl jag det. Och så satte jag på den här. Jag har ju kamera. Och jag har ju en hund. Vakthund vet jag tusan, men en hund. Bara som en liten säkerhetsåtgärd. Om någon försöker ta sig in och börja röra vid dörren. Tro mig, man vaknar. Ja, men vi har passerat Gävle nu. Klockan är 2:30. Jag har varit in på en bensinstation och laddat upp lite grann med päronloka. Det är supervarmt ute. 25 grader, jag skojar inte. Det är chockartat, men det är jätteskönt. Finn, han har fått kyldyna. Vi måste ju se till våra fyrfotar när vi åker bil. Så nu tycker han det är underbart att ligga. Det är kallt. Och så har han druckit minst 1 liter kallvatten. Och första kaffen för idag. Cappuccino. Jag kände att nu måste jag ha lite koffein. Häxan måste ha någonting. Oj, hur gott. Med lite brunt socker. Det går nog bra. Det är huvudsaken. Jag har tankat också, så nu har jag full tank. Så nu är det bara att köra. Vad har du nu hittat för någonting? Ja, nu hittar han någonting säkert. Så det brukar inte han göra om inte han hittar något. Men som sagt, vi behöver lite andningspaus här och bilen kan behöva få vila. Sen har jag ju inte beställt några båtbiljetter, så jag ska sitta och kolla vad det finns att erbjuda. Om det finns någonting imorgon eller. Det vore ju turligt. Om det kommer först på måndag så ja, då får jag väl en dag extra då att göra någonting i bilen. Ja. Skutan mot nya mål. Rostock, here we come. Vacker syn. Oj då. Doftar gott gör det och ljumma vindar och jag kan stanna i bilen. Vad ska jag upp på däck som alla andra? Jag kan ju pyssla. Så. Ja. Fönsterparket. Det skulle ha varit bra om jag haft ett fönster här nu. För precis utanför åker man med färja mellan Italien och Grekland. Det tar ju ett antal timmar. Så då har de såna här stora öppna däck och
uppe i taket så har de elkontakter. Så att det är bara att dra ner en sladd och så kopplar du i din bil. Och så får du bo i din bil. Och så vissa tider på dygnet så serverar de mat och så får man gå upp och äta. Varför kan det inte vara så här? Tänk så bra. Då ska jag ta och äta lite frukost. Och så ska jag hämta mina turkiska peppar som jag glömde här inne. Jag måste ju ha någonting att mumsa på. Man får ju inte stanna i bil på båten, men det man inte vet så mår man inte dåligt av. Någon har gått förbi bilen och finner skält och ja. Ja, här är Lillormen. Han har varit ute och sprungit. Ja, ja, du är fin nu. Det är din boll. Vi ska inte blow out cover. Tack. Ja. Nu kommer kärringen. Ska vi se fast den är dörrarna. Sådär. Ska jag ta på mig mina vanliga glasögon här så vi ser. Se vad vi heter. Ja men jag håller på att sy, ja. I skymningsljus. Nej men det går nog bra. När jag gjorde madrassen så den var ju 2 meter lång den här madrassen. Och sängen, jag skulle bara klippa till den 1,64 så det lämnar ju en bit. Så jag tänkte, ja men det där räcker ju till ett ryggstöd. Men jag har nu aldrig gjort det klart hemma så jag tänkte, ja men då tar jag med tyget och så tar jag med den där biten och så sitter jag och trocklar efter vägen då. Och oj då. Och vad annat passade bättre än på den här båten. En liten story bakom den här båten. När jag tittade på fartyg igår och avgångar och på det här ferry ticket så fanns det Stena Line och så fanns det oj kommer den här brutala pälsen. Ja, angående båten här. Jag tittade efter och det fanns ju Stena Line och så fanns det TT Line att välja på. Och jag tänkte, ja men jag Stena Line alltså, det var ju så vansinnigt dåligt förra året så jag tänkte, nej men jag tror jag kikar hur TT Line är. Och när jag tittar på namnet på skutan här, det var ju inget tvekan om saken. Huckleberry Finn. Ja men det är väl klart. Hunden heter ju Finn, så klart vi ska åka med båten Finn. Så den sitter vi på nu då. Startade klockan 12 från Trelleborg och kommer fram, vad stod det? 19.30 tror jag det var. 18.30, 19.30. Så det är ju en hel dag till sjöss det här. Så inte skulle jag vilja sitta där uppe inte med de andra. Nej, aldrig. Jag hittar nog på någonting här. Får börja pynta. Det är inte hela hunden, jag har bara slängt ner allting. Så jag får väl pynta med något ljus. Det här i taket. De här. Det här är på en slinga. Och en sån där som man kan skruva bort. Det var det jag ville ha. Och den där är ju på solcell. Och likadant den där lampan där i hörnet. Så de lampor jag har på solceller, så när jag kör så sätter jag själva
solcellen i vindrutan så det får ladda på dagen. Sen tar jag bara in dem på kvällen och så är det klart. Så har jag ljus. Jag gillar när det är enkelt. Det är bra. Det blev inte attraktivare än så. Bilen är blöt i saltvatten. Det har varit blåsigt. Måste skölja. Jag kan genast se rost. Hörrni, jag vet inte var jag ska bo än. Klockan är 7:30 på kvällen. Får se. Jag ska stanna bara lite i hamnen och kolla var jag ska sova. Imorgon ska det bli fint väder så att jag ska nog bara parkera nu och sova. God morgon, god morgon. Ja. God lunch är det kanske. Vi har tagit det riktigt piano här på den här Autohof. Sov väl kanske till 9 ungefär. Jag har inte hört några lastbilar som har åkt iväg. Så gott har jag sovit. Hunden hade inte sagt någonting så att jag tror det har varit lugnt utanför. Nu är då sopa rent golvet och sådär. Det får man göra varje dag. Sopa av soffan, hundhår och som där annat. Det är mest hundhår. Ska jag hänga upp den här på lilla kråken. Det jag använder till diskbänken. Det är den här lilla witchy brush. Den här är jättemjuk och fin så att passar bra för brödsmulor och diverse. Bara sopa ut det. Det är inte så noga. Igår när vi kom så regnade det rejält. Och jag hade hittat på älskade Temo. Såna här. Jag tänkte jag ska prova ett par. Det är såna här gummi som man drar utan på skorna. Istället för att dra med några gummistövlar. Och jag måste säga att de här var jättebra. Jättebra. Jag rekommenderar om man kör bil att man har ett par såna här fladdar gummistövlar. Väldigt bra. Och då har jag köpt en sån här press. Aldrig använt. Så vi får nog se vad det här blir. Kanske det går att dricka. Jag vill inte köpa kaffe här på Autohof. För jag tycker inte det är beskt. Det passar inte mig. Eftersom jag har en frys nu då så har jag isbitar i. Såna här som man kan frysa om och om. Och loka. Iskallt. Gott. Viktigt man dricker. Idag är det ju inte sånt där jättefint väder. Det blåser utav rackarns men har man sin lilla Teddy här så det kommer man långt. Annars så ser det nog ut så här bak. Man får som stuva om och gör det lite skrammelsäkert. Jag vill inte att det skramlar när jag kör. Jag har ju satt sådana säkert med alla mina bestick och sånt där. Men själva besticken, nu ska vi se så ni står rakt här. Själva besticken så hade jag sitt av 2 handdukar. Som jag bara får vika ut så har jag ett etui här med alltihopa. Så bara rullar jag ihop det här och sätter i lådan. Sitter som fack. Så det är bara att sticka in diverse vad som ryms. Allt. Ja, det behöver inte vara så avancerat. Det är skönt att ha det enkelt. Jag trivs superbra. Oj, vad skönt. Jag vet, jag har allting med mig. Och det jag inte har med mig, ja, då behöver jag inte.
Men nu ska vi prova det här kaffet för att se vad det här blir till. Bäst att sätta den här i vasken. Så man inte häller ut något kokat vatten någonstans. Så, nu får den slockna och svalna lite grann tror jag. Då ska vi se med den här pressen då. Alltså jag beter mig som en riktig stadsbo. Som man aldrig har gjort det här förr. Ja, då blev det här säkert jättestarkt. Men då vaknar jag ju. Ja, nu ska jag väl som låta det där stå en stund då kanske. Kan ju visa hur det ser ut här utanför. Hunden. Han ligger där då. Har du känt? Jaså, ska du hälsa på publiken? Ja, du är då trevlig. Så bra. Och du är duktig. Och nu när man är i Tyskland och man kör såna här skåpbilar så ska man ju ha det här märket, det här gröna. Och sen här nu så har jag ju satt det här tygstycket från inredningen. Här. Jag vet inte om det syns någonting, det blänkar väl bara. Så här. Nu kommer det ju vind så det här har blåst. Men så har jag ju bara hundens reflexväst här då. Säljarnas gröna blomster kom till användning där uppe. Och så min reflexväst som man måste ha. Och kyldynan till hunden här. Finns nära till hands. Sätter man den där i den där så räcker det ju några timmar. Så det blir kallt och svalt när han är ombord. Ja, sen syns det väl någonting att jag har något håll där i bilen inte då vad jag vet i alla fall. Så det bara att påta ner det där. Och jag satt fast det där, det var ju, det finns ju en sån där tjock skiva med sån där typ lite glasfiber ungefär. Som är ihoppressat med något filttyg. Och så satte jag en tunn ribba. Och så skruvade jag fast den här biten av det här inredningstyget i den. Och sen skruvade jag in det i den där glasfibern. Den är ju väldigt lätt så man behöver inte vara orolig att den kommer ner. Så är det. I bagaget. Ser det ut så här. Jag lämnade kvar de som jag fick med de här. Frågan är om jag kommer att behålla dem. Jag tycker de är bara fladdrig i vägen. Men jag har en sån här som jag spänner fast. Som jag spänner fast kring sängen här. Och sådana spännband och de här har ju fickor. Och var sak har ju sin plats. Elkabel och vattenslangen och kopplingarna och här är en sån här matta så jag kan ha ute ifall det är blött eller grisigt så är det bara att spänna fast det där med de här gröna i hålen i marken. Så det har som en gummi under. Så då blir det inte blött om man ska in och ut. Den där vattendunken så har jag ju extra. Den är tom just nu. Men så är det bara att fylla på. Hundens matlåda här. Jag får upp locket sådär så den där står bra där. På kvällen så tar jag alltid in en matranson. Verktygsväskan och den där stolen där den tar då upp ett helsikes utrymme. Men det var ju för att inte jag fick den där campingstolen som jag hade beställt.
Så jag var nu illa tvungen att köpa någonting bara sådär. Och jag hittade, som ni ser, en jävla campingstol tar upp halva garaget. Det är inte klokt. Och så måste jag köpa sladdar. Jag hade ju glömt min egen lilla skarvsladd till en camping. Ja. Jag får reda upp det där innan jag åker. Hur ser det ut här då? Jag parkerade längst bort, så vi har ett himla grönområde här att leka på. Och så har jag ju 20 meters lång lina här så han får springa. Kasta bollar och så. Och så här. Så här ser det ut här utanför. Bakom den här vita skåpbilen så är det där själva autohavaffären och där man tankar. Här står ju då alla lastbilar. Så. Och här utanför då så är ju autobahn. Så det är som nära. Det sägs ju man ska inte sova här. Men man kan få inbrott i bilen var som helst. Så att, ja. Jag har då inget dyrbart. Känner de att de vill bryta sig in så lycka till. Finnen här på åka. Jag åker ju dit på det men helt puttis. Ska inte komma här och komma. Ja, nu ska jag väl dricka kaffe nu då, hade jag väl tänkt. Och så här blev ju den här sittplats. Det blev mycket bättre nu än när jag köpte den. Och här är mitt lilla bord som jag kan ta runt hur som helst. Det här är ju helt fenomenalt. Än att ha något annat bord. Och den här bordskivan tar jag bara lyfter upp sen. När jag kör och så sätter jag den där bak. Så åker inte den någonstans. Sen hade jag ju beställt ett sånt här myggnät. Satt fast med kardborreband. Och så bara lossa på de här sen så kan jag fälla ner den här. Så den dragkedja i mitten. Här. Oj, ser ni vad jag ser? Berg. Oj, så kul. Herregud. Himmelriket väntar. Oj, så nice. Hoppas det här syns nu. Lovely. Ja, så här kan man också ställa till det. Missa avfarten. Och plötsligt var jag hjärtligt välkommen i Österreich. Så nu har jag cirklat en liten by. Serpentinvägar upp. Det går bara att köra på 2 eller 3 i 60. Jättefin natur dock. Fortsätt rakt fram. Men inte så där hemskt vida vägar. 12. Ja, ja. Om 800 meter, lite åt höger till Roosevelt-straßen. Ja, ja. Hon pratar bara tyska. Vi får väl se. Oj, vad är det här då? Kom vi in på någon bakgård. Akta tanten. Oj, vad hon stirrar. Stackars tanten undrar vad är det här för blåa föraren som kommer. Men det är fint det här. Jag har ju en bilrad bakom mig, men vad ska jag göra åt det? Jag kan inte göra så mycket.
Här kommer en annan förlorad själ. Lite åt höger till Roosevelt-Straßen. Lite åt höger. Okej. Då tar vi lite åt höger då. Per kilometer. Ja, ni ser ju. Jag har kommit till mål nu. Oj, så fint. Ja, nu ser jag ju någonting annat än autobahn. Ja, otroligt trevligt. Och nu blir det pumpbromsar här. Får nog hela låka på de här bromsarna. Ni hör ju. Herregud. Vad det låter. Nu bromsar vi in. Det bara räcker så här. Ja, jag skulle vilja veta här när det är halt. Då får man ha snökedjor. Och sen nu då. Jag ska rakt fram. Tant Google. Och se om jag kommer fram till någon sjöcamping. Jaha. 14 grader ner. Underbart. Oj, Jesus. Ja, det här var det värst. Det är bara att inte köra så nära någon. Make new memories of us. From new places we know, we leave our footprints behind. Just looking ahead, taking the day as it comes. No big plans are made, so to you all out there, welcome on board, because Finland, your legends on tour.